Inrikesminister Mikael Damberg har just presenterat den rödgröna regeringens nya förslag till datalagring. Det vill säga att data ska sparas om alla svenskars alla mobilsamtal, sms, e-postmeddelanden, nätuppkopplingar och mobilpositioner. Men EU-domstolen har redan upphävt både EUs datalagringsdirektiv och tidigare svensk lagstiftning om datalagring. EU-domstolen anser att datalagringen strider mot de mänskliga rättigheterna och då särskilt vad gäller rätten till privatliv. Speciellt så påpekar EU-domstolen att datalagring innebär urskiljningslös registrering av allt som alla gör utan att det för den sakens skull finns någon konkret misstanke om brott. Och så behandlar man helt enkelt inte medborgarna i en demokratisk rättsstat. Men regeringens nya förslag ja, det gör ingenting för att lösa detta grundläggande problem. Man tänker fortsätta lagra data om alla svenskars alla telekommunikationer. Och allt regeringen gör det är att ändra lite i hur länge olika former av information och data ska sparas. Men det ändrar i princip ingenting. Så vi får väl driva frågan i rättssystemet igen och förr eller senare kommer den säkert tillbaka till EU-domstolen som väl får ge Sverige smisk på fingrarna igen. Dessutom ska man komma ihåg att datalagring är ett farligt verktyg som kan missbrukas. Det kan användas för att förtrycka och kontrollera individer, grupper eller för allt i världen, hela folket. Det är till exempel ett alldeles utmärkt verktyg för att kartlägga politiskt oppositionella. Och även om vi inte tror att det kommer att användas så idag, så vet vi ju faktiskt inte vilket slags regering vi har i framtiden. Om 10 år, om 25 år, om 50 år eller för allt i världen efter nästa val.